hallå där ute YouTube. Det är jag som är glad och sur, för att jag kan vara glad och sur. Och de som har sett mig, det är det de känner igen mig lite på, mitt intro där. Det tycker jag är lite kul. Men i alla fall, välkomna tillbaka. Jag vet inte vart ni gick eller varför jag sa att ni var välkomna tillbaka, för att nu startar jag precis filmen, så det är ju inte direkt att ni kommer tillbaka, men i alla fall. Det här är min vlogg, om ni undrar det. Haha, det ser ni där uppe i titeln. Men, har det hänt något sen senaste gången? Ja! Det har det. Vänta lite. Skärmen blev lite blöt där, för det är kallt ute. Och det är frost och det är blött. Men har det hänt något sen senaste gången? Ja! Jag har fått, eller inte fått, men jag har köpt ett Wii U! Yeah! Men problemet med detta är att jag har ett avtal med morsan som gjorde att det syns inte på skärmen, men det ryker ju käften på mig. För att det är så kallt. Men problemet med det avtalet, det var det att hon och farsan hjälpte till med att betala mitt Wii U. Fast det räknas som en julklapp, så jag får inte använda det förrän på eller efter julafton. Det är kul. Alltså jag tycker det är väldigt snällt av dem att betala en del. Och det var jättebra. Vi hade inte haft råd annars, insåg jag. Men så det är jävligt bra att de hjälpte till att betala det. Det jag tycker är synd dock, det är ju att jag inte får spela på det förrän på eller efter julafton. Och det är jävligt synd. Men jag är glad att jag har det. Men gladast är nog räven. I alla fall. Så ni kan se fram emot en unboxing video när jag är, när det väl har blivit på eller efter julafton. Om ni inte vet vad en unboxing video är, så är det när man filmar när man öppnar upp ett paket med någonting i eller så. Så se fram emot det. Och jag ser verkligen fram emot att spela på det. Det kommer bli skitkul. De spelen jag ser fram emot mest just nu, det är New Super Mario Bros. U, såklart, för jag är en Nintendo-nörd. Typ. Men sen efter det så ser jag fram emot Tank. T-A-N-K. Med utropstecken mellan varje tank. I alla fall, Tank. Ifrån Namco, eller vad den nu heter. Det ser också jättekul ut. Och det tredje jag ser fram emot mycket, det är en delad tredje plats där. För det är Assassin's Creed 3 eller Batman Arkham City Armored Edition. Någon av de två. Ja. Så ja, det är de jag ser fram emot mest just nu. Sen självklart ska jag ju försöka att prova så många som möjligt. Köpa så många som möjligt också. Tyvärr så är jag fattig student ungefär, men det får väl gå ändå. Det gör ont, men går ändå. Jag får vandra än, jag vandrar runt sjön, kolla. Here I go, up the slope, I'm going zip-zap, zoopity-bop. Men har det hänt något mer sen senaste gången? Typ inte. Jag vet, jo, jag har blivit klar med både Super Mario World och Pokémon Blue. Eller ja, Super Mario World. Super Mario World är ju helt klart. Sen Pokémon Blue ska jag göra. Alltså, den... Jag är klar med själva
let's playen av det egentligen. Alltså, officiellt sett är jag klar med den, men jag har ju 4 bonusavsnitt som jag ska filma och lägga upp för er. De handlar om de legendariska Pokémon-nen som man kan fånga i det här spelet. Det finns en legendarisk jag inte kan visa för att det krävs en glitch. Och jag vet att provar jag den glitchen så kommer jag fucka upp det på något sätt. Plus att jag vet inte om det funkar på om man kör på emulator eller inte. Så, nej. Men jag kommer dock förklara lite hur man gör, tror jag. Annars så förklarar jag bara för er att sök på det på YouTube. Men det tar vi då. Ja. Det var nedförsbacke där. Haha. Så. Fucking tråd. Helvete. Nej, det var inget. Men. Så ja. Man kan säga att jag är klar med både Super Mario World. Varför har jag sådana problem att uttala world? Det blir liksom. I alla fall. Och så är jag klar med Pokémon Blue. Så ja. Nu. När det gäller Let's Plays så ska jag ju ta mig tillbaka till Yoshi's Island. Simma över dit och ha lite kul. Ni minns att jag höll på med en Let's Play av Yoshi's Island. Vissa av er är nya här så ni kan inte veta, men jag höll på med en Let's Play av Yoshi's Island. Fast på den tiden så hade jag väldigt dålig inspelningsutrustning. Så att ljudfilen fuckade upp varje gång. Och därför så avslutade inte. Jag lade svinge. Jag la Yoshi's Island på is för att jag insåg att tekniken inte funkade. Men nu när jag har Camtasia så känner jag att då känns det mycket säkrare med tekniken. Och jag ska göra ett försök med Gameboy-versionen av det, för det var det jag höll på med. Men om Gameboy-versionen fortfarande inte funkar för att det laggar eller något, då kör jag helt enkelt Super Nintendo-versionen. Ja, då laddar jag ner ROMet till det. Kör till den punkten där jag var i min Let's Play. Och sen fortsätter jag som ingenting har hänt, fast istället för Gameboy-versionen så blir det SNES-versionen. Och då kommer det heta Super Mario World 2, Yoshi's Island. Istället för Super Mario Advanced 3. Yoshi's Island. Fast det är väl ungefär den enda skillnaden i så fall. Likt en å flyter livet på. I alla fall. Så se fram emot det. Fast sen när jag är klar med det så vet jag faktiskt inte. Tappa. Alltså det är svinkalt. Men i alla fall. Efter det så vet jag inte riktigt. För jag känner att. Visst jag ska typ göra. Alltså jag ska inte göra exakt vartenda Pokémon-spel, utan jag tänkte att göra så här. Ni vet hur det alltid är 2 stycken som är likadana, fast det enda som skiljer är att några Pokémon är typ utbytta. Ja, jag ska välja en av dem. Sen är det alltid det här tredje spelet som är typ ungefär likadant som de där andra 2, fast det är ändrat på många saker. Så ska jag göra. Välja ett av de där 2. Sen väljer jag det tredje. Hoppsan, fel finger. Haha! Ja. Så till exempel, när jag kört igenom Pokémon Blue. Jag valde mellan Pokémon Blue och Pokémon Röd. Och jag valde Pokémon Blue. Ja, och sen blev det ju Pokémon Yellow i nästa steg. Sen får jag välja mellan Gold eller Silver. Och sen blir det Crystal. Sen får jag välja mellan Ruby och Sapphire. Sen blir det Emerald. Ja. Sen får jag välja mellan Diamond eller Pearl. Sen blir det Platinum. Ja, jag vet inte vad Platinum är på svenska, men skitsamma. Platinum. Ja, sen blir det att välja mellan Black och White. Och sen blir det att välja mellan Black 2 och White 2. Duppiduppidu. Så jag kommer att spela igenom Pokémon Yellow. Inom en ganska snar framtid, tror jag. Fast jag vill ändå att det ska gå en tid emellan varje Pokémon-spel, för jag vet att det finns många som inte
riktigt gillar Pokémon. För att Sverige är ett tråkigt land helt enkelt. Men som sagt, så nu måste jag fundera på vad jag ska göra emellan det att jag gör Yoshi's Island och tiden. Låt mig ta om den meningen. Jag måste fundera på vad jag ska göra efter att jag är färdig med Yoshi's Island. För då vet jag inte riktigt, för jag vill inte göra Pokémon Yellow och så direkt efter, för jag får en känsla att folk kommer tycka lite så här, åh, ännu en lång RPG direkt efter. Tillbaks till mig. Så ja, jag får hitta på något däremellan. Jag har lite tankar. Tyvärr kan jag bara göra typ Game Boy, Game Boy Color, Game Boy Advance SP och SNES-spel just nu. Jag vet. Tyvärr, men det är seriöst det enda jag kan göra just nu. Om jag inte hittar ett sätt att spela in annat på. Men just nu kan jag bara göra det. Därför längtar jag tills i framtiden när jag tjänar mycket pengar. För då kan jag köpa en splitterny dator. En Howpage HD-PVR eller en Howpage HD-PVR 2. En jättebra mikrofon. Och sen när jag är klar med det, då kan vi påbörja alltså andra konsolspel. Det är PlayStation, PlayStation 2, Wii, GameCube, typ. Det är väl ungefär det jag har. Jag har faktiskt aldrig ägt ett Xbox 360 eller ett PlayStation 3. Ni bara, oh shit. Men jag har aldrig ägt något av det, tyvärr. Men så se fram emot det om typ ett år eller något, kanske. Men just nu är det som sagt Game Boy, Game Boy Color, Game Boy Advance och Game Boy Advance SP. Spel jag kan göra plus SNES-spel. Tyvärr det enda jag kan göra just nu. Så det blir spännande. Så, men alltså, har ni något som heter Game Boy, Game Boy Advance, Game Boy Color eller Game Boy Advance SP eller SNES, om ni har något önskemål där, se bara till, sen får jag se om jag kan ordna det. Fast kom ihåg, jag älskar tv-spel, men jag är relativt dålig på det. Så välj inget sånt här fucking omöjligt spel, typ som Contra eller något sånt där, liksom. Så bra är jag inte på spel. Men puss på er godingar. Haha, skojar bara. Nog för att jag är bi, men jag är inte sån. Nej. Men vi ses i nästa video jag gör helt enkelt. Det här var min vlogg och jag heter Glad och Sur. För att jag kan vara glad och sur. Och nu säger jag som vanligt, hej då.